en arrestúcer. Ja, nu försöker du göra mig upprörd, Glenn. Nu ska du få något att bita i. Kulor och hagelpatroner. Allt som behövs för en god snack. Ammunition åt svartfotsrobotarna! Arbetare, bena er! Bakom en hagelbössa! Och jag behöver ammunition! Du skjuter robotar. Jag skickar in fler. Hur länge orkar du? Jag går som tid. Men sluta! Kvartan och snacka bottarna! Du tycker jag är dum! Jaha, nu försöker du göra mig upprörd, Glenn. Nu ska du allt få något att bita i. Folk vill ha sin färdigfriterade, fint paketerade fisk på burk. Det arbetar mat, Glenn. Och de svälter nu på grund av dig. Tänk på det. Det är dags att göra det.
den gången. Patroner, göttarna! Förbaskade svartböckar! Eller vad det nu är ni går och tassar runt på. För att slippa arbeta, va? Vad var den här energin när du skulle jobba? Jag var strejkbrytare. Vi kan inte ens bryta en pinne med de där slagen. Jaha, nu försöker du göra mig upprörd, Glenn. Nu ska du alltså få något att bita i. Smaka på den, din skrothög! Alla dina baser. Hela råd. Oh. Ta den du! Mumsfilibabban här ovan! Ta den du! Nu var det dags igen, Glenn. Det är bly mot stål. Gillar du de oddsen? Oh,
åt var och en efter behov. Och jag behöver ammunition. Almighty Glenn, strikes again! Gött! Ja, men kom igen Glenn. Strejkande är så 1909. Som kidsen säger. Bet ut! Skrotklump! Folk vill ha sin färdigfriterade, fint paketerade fisk på burk. Det arbetar mat, Glenn. Och de svälter nu på grund av dig. Tänk på det. Just städa upp de döda robotarna innan du går. De kommer vara i vägen för vår nya arbetsbygga. Jag skulle vilja behålla alla kulorna för mig själv, men jag tror inte att det är Marx. Glenn var tappad omkalkylerad navigation. Glenn, var inte så oresonlig nu. Ta en paus från det där löjliga strejkande. Fort vapen efter behov. Och jag behöver ammunition. Glenn! Har du en enda aning om hur mycket pengar de där kostade? Bet ut, skrotklump! Patroner! Götterna! Det är nedmalen färdigfriterad fisk på burk. Vilket koncept, va? Och du vill inte vara med och utveckla det. Jag är besviken, Glenn. Märker att du är driven och lösningsorienterad. Vi är inte så olika som du tror, bror.
din färdigfriterade, fint paketerade fisk på burk. Du arbetar mat till den. Och de svälter nu på grund av dig. Tänk på det. STH-lens patenterade strejkbrytarrobotar kommer vi ta till dig igen. Vänta du bara. Sven, sluta! Du kvaddar och stackar bossarna. Du tycker jag är dum. Skickar vi in fler robot. Kan det vara en buss just där, upp de döda robotarna innan du går? De kommer vara i vägen för vår nya arbetsstyrka. Det är nästa stor till! Jaha, nu försöker du göra mig upprörd, Glenn. Nu ska du alltid få något att bita i. I Spanien säger man tiamo, man älskar någon. Tiamo, amo. Har du tänkt på att chefen också har känslor? Hallå, chicken grej! Vi ska vara strejkbrytare. Vi kan inte ens bryta en pinne med den där slagen. Förbaskade svartfläckar! Eller vad det nu är ni går och tassar runt på. Nu räcker det. Inget mer. Du bidrar inget till samhället. Ammunition åt svartfotsrobotarna! Jag märker att du är driven och lösningsorienterad. Vi är inte så olika som du tror, bror.
skulle vilja behålla alla kulorna för mig själv. Jag tror inte att det är Marx. Fattar du? Du är ensam, Glenn. Förr eller senare kommer du tappa gnistan. Du kan lika gärna ge upp. No, she can't get away. Glenn, sluta! Du kvaddar och snackar bottarna! Du tycker jag är dum! Passa dig, Glenn. Skickar vi in fler robotar? Det är meningslöst. Fort var och en efter behov. Och jag behöver ammunition. Tjena rätt åt er! Motstånd är meningslöst. Där ser ni! Här ska banne med ingen strejk brytas! Let's
Arbetsförmedlingen. Men kom igen Glenn. Strejkande är så 1909. Om du inte tycker om att jobba här kan du hitta ett annat ställe att jobba. Akta dig, annars blir du en sviktig kong. Almighty Glenn, strikes again! Glenn! Har du en enda aning om hur mycket pengar som där kostade?